Sträck inte ut tungan. Hej, I'm back in the building. Det är dags för en ny vlogg. Idag är det tisdag den 26 december. Och familjen är ute på en liten utflykt. Mamma sitter där. Bror i framsätet. Och pappa kör. Och vi är nämligen på väg till vår nya sommarstuga. Mamma och pappa har köpt en ny sommarstuga. Och vi ska se den nu för första gången. Vi har åkt förbi här i jättemånga år. För att vi har haft en sommarstuga innan. Och då passerar man den här sommarstugan. Men vi har inte varit här och jag kommer inte ihåg hur det ser ut. Trots att man har passerat den 100 gånger. Så det ska bli skitkul. Så nu kommer vi precis fram. Och jag tänkte att jag skulle plocka med er. Jag tänkte att ni skulle få se hur det ser ut utanför och även inuti. I'm so excited. Let's do this, shall we? Ta-ta! Där är stugan. Jag tänkte ge er en liten, eller först och främst ska jag ju spana in det själv. Men sen tänkte jag att ni skulle få en liten round tour och se vart jag förhoppningsvis kommer att spendera lite av sommaren när jag har semester. Det är riktigt halt på berget. Går bra, mamma? Här är en liten så här vebod, typ en liten stuga. Och här är själva stugan. Och det är ett jättegammalt torp. Så det är inte en ny stuga i den bemärkelsen att den är nybyggd. Utan den är ny för oss, men inte ny. Den här är själva huset. Och jag har hört att de ska ha en jättemysig typ liten... ett loft typ här uppe där det ska vara ett sovrum. Alltså det finns ett sovrum på bottenplan. Men så kommer du upp för en liten trappa så är det typ som ett loft. Och jag kände bara så här, där måste det bli så mysigt. Och här är en liten gäststuga. Ifall vi får fler gäster som inte får plats inne i huset så kan de bo där. Och sen var det en liten bod där på framsidan. Och här inne är köket. Jag hoppas att de har tagit med sig nycklarna så vi kan gå in. Men i alla fall, det här är stugan. Så don't get me wrong med att det är en ny stuga. Den är ny för oss men den är inte nybyggd. Det är ju ett jättegammalt torp. Och här är en uteplats. Och sen är även tomten hela vägen häråt. Och där uppe ligger som en, vad säger man, lada. Fast den är väldigt liten. Alltså en liten lada där man kan ha diverse ting. Och här ligger något jättekonstigt hus. Jag vet inte vad huset är till för. I don't know. I hope it's not the toilet. För då kommer jag aldrig gå på toa. Får jag prata om hur... Kan jag prata om hur högt det är? Jag ska kolla på det här. Men jag ska bara gå in i köket. Hej då. Så det här är köket. Som det ser ut nu. Som det ser ut nu. De ska bygga om. Eller liksom renovera upp och göra om. Tapetsera om kanske. Så att det är nya möbler och lite så här. Fix och styr. Men alltså kan vi prata om hur små folk var förr? Kan du stå rakt? Nej men jag ska bara gå in i mitt sovrum då. Så vi... Ursäkta. Kan du stå raklång här? Ja, hej, jag vet. Ja, det kunde jag. Raklång kan jag stå, men det är ju inte... Ja, inte inne genom dörröppningarna. Så här är ytterligare ett sovrum. Och en liten spis. Sjukt mysigt. Och tänk bort alla prylar. Alla så här kartonger med typ medel och massa tjofräs, bokhyll och sånt. Som de gamla köparna lämnar, eller ägarna lämnar. Så ägaren som hade det här innan har lämnat kvar mycket av grejerna. För det ingick liksom i köpet. Och nu har mamma och de precis fått tillträde till det. Så att de ska liksom ut med, inte allt men mycket. För att man vill ändå behålla den här, eller de vill behålla den här gammeldags känslan och stilen. Så man inte moderniserar det för mycket. De vill ju liksom ha det här med, men typ som här, så öppen spis och sånt. Alltså det är lagom. Jag kan, ja, går, har jag håret rakt ut och går håret i. Men jag kan, ja. Så tänk bort lite så här, vissa möbler och sånt ska bort och bytas ut. Som typ en säng här. I don't like. Nu ser jag det här till ett helt vardagsrum. Ha en större soffa. Sen har de en öppen spis. Och en tv som är sedan 1900 frös ihjäl. Och sen, ja men så kommer man in här. Och sen det här är det jag menar. Det är, jag vet inte, nu täcker jag. Det är som en liten trappa upp här. Som ser ut att vara sjukt. Vad säger man? Brant. Dock.
Men så kommer man upp och så är det en dörr där uppe. Och då kommer man till ett loft. Nu ska vi gå upp på övervåningen till loftet och den här sjukt dörren. Jag får ducka. Va? Jag får ducka. Ja, men det har jag fått göra hela huvudet. Oh, alltså det här är ju helt sinnessjukt. Men... Och, också, gud, alltså jag vet inte om man ser, jag tror inte man ser, men det är så sjukt brant. Ett snedsteg här, och det är tack och godnatt. Åh, oh, gud vad mysigt. Här ska det målas. Hallå, det här ska vara mitt rum. Det här ska vara mitt. Och där borta har du riktigt. Nej, vad gulligt. Alltså fy fan, det här var ju asmysigt. Jag kan sitta med Barry. Kom till... här, broder Kuk. Men vadå broder Kuk? Här ska du sitta på ut Barry. Va? Det här är lite mysigt. Det var sjukt mysigt. Ska jag bara målas och tapeceras. Tänk då ställa in så här sängar och göra jättegård. Det går att göra asmysigt. Absolut. Så här är ett helt loft eller en övervåning som är. Ni ser, det är en massa spackel och sånt. Det är helt oinrätt och renoverat. Och så här gamla balkar. Gud, det här kommer gå att göra så mysigt. Och kolla, man får liksom typ halvkrypa ut. Jag tror inte man ser hur... litet det. Jag bor i stugan här, så kan du skicka meddelanden. Ska vi skicka på sådana? Ledningarna. Ja, var du ärlig fallet? Ja, vi gör det. Det är så att vi kan prata varandra snart. Jag vet inte om man ser. Robin pratar och kom, Jakob till Robin kom. Vaken. Blinka två gånger. Det här var ju, den här delen var ju skitmysig här uppe. Kan man elda där också? Ja. Sjukt mysigt. Det här är... Men alltså, hur mår du? Jag får bara se bra. Ja, för hur förvånad du blivit om någon svarat där. Ja. Så, mamma. Jag tänker bara så fort mamma och pappa får sätta sin egen touch på det och sätta in sina egna möbler så kommer det här bli sjukt mysigt. Fattar du hur mysigt det går att göra här? Mm, det är bra. När man typ får lägga in... Ja. Man tänkte sen att man lägga in golvet och typ tapetsera och måla och sånt. Och inreda det så här mysigt. Då kommer man ju typ... Fattar om man kan ha typ... Du kommer ju bara behöva krypa. Ja, men alltså jag kommer krypa bara fyra. Men tänk dig göra där ute vid spisen. Om man kan sätta in och göra typ som ett litet vardagsrum här. Här inne borde man göra typ ett sovrum. Ja. Alltså att man sover här inne. Jag går säkert och sänger och lägger händer. Och typ bara så här tjocka madrasser på golvet typ. Sjukt mysigt. Men här borde man ha typ någon soffgrej. Som man kan sitta och titta på... Öppna spisen och sånt. Ja. Läskorna. Reading corner, jag som har läst mycket böcker. Ja, du som läser så mycket böcker, ja. Du som inte ens har läst en bok sedan du föddes. Jag har läst en bok. Men lycka till att gå ner här nu då. Vad börjar Salming? Va? Ja. Vad börjar Salming med det här att göra? Nej, det är som du frågar, jag har läst en bok så. Eller ondska var det kanske jag läst först. Alltså, det är lite skillnad på Börje Salming och vad heter det, ondskan. Inte det, jag vill jo. Jag inser nu när vi har kommit hit och jag har fått en guidad tur av sommarstugan att det där är ett gammalt gästhus, men det måste tyvärr rivas för att det har ruttnat. Taket är helt ruttet och det finns liksom en risk att det rasar in och det är tydligen så här, ja, men det är mögel i takgrejen. Så det ska rivas. Och det huset som står där, det är gästhus som just nu är fyllt med... jäklar, det är så halkigt på de här stenarna. Möbler från vår gamla sommarstuga. Så de möblerna som är där inne, delar av dem i alla fall, ska in i huset. Det som ni såg i huset, mycket av det ska ut. Alltså ska bytas ut, målas om, tapeseras om. Och när det kommer till möbler så ska typ allt ut. Ut och in med nytt som då är gammalt. Så när ni har fått den här guidade turen här inne, tänk bort alla möbler. Och tänk typ stugan tom. Och så visar jag er kanske typ i sommar. När de har börjat göra i ordning. Det ska målas om. Det ska bytas panel. Det ska bytas tak. Så det är väldigt, väldigt, väldigt mycket att göra. Men det ska bli sjukt kul att se när det börjar mer komma i ordning. När mamma och pappa har fått sätta sin egen touch på det. När man har fått renovera det och göra det mer sin egen stil. För ni skulle sett min blick. Huset som var här. Det lilla huset. Jag bara, det här är nog ett utedass. Och så frågar jag pappa, är det här toaletten? Han bara, ja, ja. Aha. Men det visar sig att i den här delen kommer vi att bygga en dusch och toalett. Och det här, uteplatsen, är helt upprutten. Eller väldigt, väldigt sunkig. Så den ska tas bort och sen så ska det byggas en ny uteplats. Så det kommer bli sjukt mysigt att sitta här typ och grilla och så på sommaren. Så det var min lilla tour av den nya sommarstugan. Så nu är vi hemma igen och det var sjukt kul att kolla på den nya stugan. Och ifall någon av er undrar what highlight I'm wearing... Så länkar jag den i descriptionboxen nedan ifall det är någon som undrar. Jag tänkte att jag skulle avrunda den här videon med några frågor från Snapchat. Jag har bett dig skicka in lite frågor via video. Så jag tänkte att jag skulle ta några av dem som avslutning på den här videon. Jag älskar Snapchat Q&As eller Q&As överlag. Hej Jakob.
Jakob, jag har en fråga till både dig och Elias, och det är ifall ni har funderat på att flytta ihop någon gång. Och jag ville bara också säga att både du och Elias är jättefina tillsammans, och ni ska inte ta åt er av all skit ni får, för ni är inte värda det, och att ni är precis underbara precis som ni är. Puss och kram. Tack så jättemycket fina du. Elias är inte här just nu, så att han kan inte vara med och svara på frågan. Men jag får svara åt oss. Och ja, vi har pratat om att flytta ihop. Detta kommer dock inte bli just nu, men i framtiden absolut. Så att det är jättesvårt att säga när vi kommer flytta ihop. Men såklart finns det en plan om att vi ska göra det. Jag vill absolut inte leva distansförhållande resten av mitt liv. Och ja, vi får se när det händer helt enkelt. Det finns inget datum sagt, eller tid när, eller var eller så. Men någon gång, absolut. Och tack så jättemycket för all din kärlek och för din fråga. Tack fina du. Hej Jakob, jag vill bara säga att du är helt underbar människa. Så när jag känner mig nere eller mår dåligt, då kollar jag alltid på dina videos. För att du får mig att må bra, och du är på så bra humör hela tiden. Och det verkar sprida så mycket kärlek runt omkring dig. Och ja, man blir alldeles glad bara av att se på dig. Och jag undrar bara hur du mår just nu när du tittar på det här, när du spelar in i video. Och så undrar jag om hur det går med flyttplanen med Elias och så. Och ni är jättefina tillsammans. Tack. Tack så jättemycket fina du. Gud vad glad jag blir, känner jag. Det är verkligen så jag vill att ni ska känna när ni tittar på mina videos. Och jag vill verkligen att ni ska få se hur jag är som person. Och det värmer så mycket att få höra de grejerna. Så tack så jättemycket. Som jag svarade på min tidigare fråga, så självklart finns det en plan att vi en dag ska flytta ihop, men det finns inget datum när eller var eller hur. Eller vi får se hur det blir. Jag tror att den dagen vi väl flyttar ihop, så tror jag att det kommer vara i Stockholm. Och vi får se lite vad som händer nu under kommande året med diverse olika planer, om jag flyttar tillbaka till Stockholm och om Elias flyttar upp till Stockholm då, eller vad som händer. Det är lite oklart än så länge, men det återstår att se. Och jag vill såklart bara säga tusen tack för all kärlek. Tack så jättemycket. Kram. Hej. Min fråga till dig är, när du skaffar barn, vad är det viktigaste du vill lära dina barn då? Jag har 2 underbara barn och jag lär dem allt som jag tycker är viktigt. Att de ska älska sig själv och att alla är lika värda. Men vad är viktigt för dig att lära dina barn? Du är helt underbar. Ha det så jättebra. Tack så jättemycket fina du. Gud vad häftigt. Låter som att dina barn kommer bli väldigt kloka. Vad är det viktigaste jag vill lära mina barn den dagen jag förhoppningsvis får barn? Och självklart är det att behandla alla med lika värde. Och respekt, absolut. Det är utan tvekan 2 av de absolut mest viktiga grejerna som jag själv har fått lära mig, och som jag också vill lära mina egna barn i framtiden. Att respektera alla människor och alla människors olikheter. Och att de ska alltid känna att de älskar det. Så tusen tack för era frågor. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här vloggen. Och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye.